bilar, bilar. Fyra hjul med ratt och dörr. Det kör och tutar, vi rider på och sjung tillsammans alla då. Bilar! Bilar, bilar. Jag kör rörliga delar. Sjung om det hör, tuta och sväng. Du bjuder på ett bra häng. Assistansbilar. Det här är en brandbil. De roterande ljusen på taket blinkar. Om det uppstår en nödsituation sätter brandbilen på sin siren. Det är brandbilens uppgift att släcka bränder. Det här är en ambulans. Ambulansen hjälper människor som är skadade eller sjuka. Den kör dem till sjukhuset. Det här är en polisbil. Den patrullerar i staden. Wow, polisbilen landade på sidan. Det här är en bärgningsbil. Den hjälper bilar som gått sönder. Den tar dem till en mekaniker för reparation. Bilar, bilar, fyra hjul med ratt och dörr. Det kör och tutar, vi rider på och sjung tillsammans alla då. Bilar! Bilar, bilar, jag kör rörliga delar. Sjung om det hör, tuta och sväng. Du bjuder på ett bra häng. Assistansbilar. Det är vinter. Vägarna är täckt utav vit snö. En bulldozer åker ut från det röda garaget. Framför bulldozern finns en orange plog. Plogen tar bort snö och plogar fram en väg.
Titta, bulldozern plogar bort all snö framför garaget. Färdigt! En snöslunga åker ut från det gröna garaget. Den tar bort snö från vägar och banor. Titta! Snön flyger ut på marken genom den röda utloppsrännan. Nu finns det ingen snö kvar på vägarna. Bilarna kan ut och åka. Det här är en stor lastbil. Vart ska den åka? Upp, upp på kullen. Oj, det är halt för den tunga lastbilen. Han kan inte komma upp. Hur kan vi hjälpa lastbilen? En mindre lastbil åker ut från det gula garaget. Jag undrar vart den är på väg. Till grävmaskinen. Okej, grävmaskinen häller sand på lastbilens flak. Om man häller sand på vägen, då blir det inte halt för bilarna. Den lilla lastbilen har en speciell mekanism för att sprida sand. Titta hur det fungerar. Vi måste sprida sand på vägarna för att det ska vara säkert att köra. Färdigt! Nu är vägarna inte längre hala. Den stora lastbilen kan köra nu. Grymt! Men för att vara på den säkra sidan behöver du stanna vid garaget och kolla däcken. Hej då, stora lastbilen! Tack så mycket, assistansbilar! Bilar, bilar,
fyra hjul med ratt och dörr. Det kör och tutar, vi rider på och sjung tillsammans alla då. Bilar! Bilar, bilar, jag kör rörliga delar. Sjung om det hör, tuta och sväng, du bjuder på ett bra häng. Assistansbilar. Det här är en väg. Det här är ett garage. Vem ska gå till jobbet idag? Det här är en ambulans. Om det uppstår en nödsituation sätter den på sina lampor och sin siren. Ambulansen transporterar patienter till sjukhuset. Och det här är en bärgningsbil. Bärgningsbilen hjälper till att flytta bilar som har gått sönder. Den här taxin har fått punktering. Bärgningsbilen tar taxin till mekanikern. Assistansbilarna återvänder till sitt garage för att vila. Hej då, bilarna! Assistansbilar.